Ända sedan 1971 har BRIS, eller Barnens rätt i samhället, funnits som stöd för utsatta barn och unga som vill ha någon att prata med. Och som ett steg i att nå ut till fler och informera om barns rättigheter så ger sig nu BRIS ut på turné i landet. Och två av dem som är med och arbetar med den här ökade synligheten är kurator Nina Lindström och artisten och BRIS-ambassadören Kristina Amparo. Välkomna till er båda två. Tack. Nina, sedan 71, det är en lång verksamhetshistoria ni har, och nu vill ni alltså öka synligheten ännu mer. Varför det? Ja, nej, men vi vill ju nå ut, det är ju vårt, det är vår uppgift, det är det vi vill göra, att nå ut till så många barn i Sverige som någonsin möjligt. Och vi vill finnas på plats där barn och unga är. Och då har vi startat någonting som heter BRIS-boxen, som är kan man säga, ett mobilt BRIS där våra verksamheter åker ut och finns på plats runt om i Sverige. Man kan be oss komma någonstans som man vill. För det känns som idag leder vi ett så oerhört digitalt samhälle. Ja. Det känns som en väldigt analog lösning där med BRIS-boxen. Ja. Men det är kanske det som krävs också. Ja. Vi finns ju på telefon och chatt och mejl varje dag. Alla dagar om året också. Men det är bra att finnas på plats. Att vara fysiskt på plats också. Och prata om BRIS, öka kunskap om barns rättigheter. Kristina, hur engagerat är du nu också i samband med Pride-festivalen? Ja. Hur går det till? Det går till så att jag är där och sjunger helt enkelt. Och bokad av Pride. Men sen så är jag även där som ambassadör för BRIS. Och pratar om BRIS när det ges tillfälle. Och finns där och hänvisar till BRIS-tältet som finns på ungdomsområdet av Pride. Det funkar bra hittills. Känner ni att det finns ett stort behov fortfarande av BRIS som organisation som har hållit på så länge? Men jag tänker på var vi är idag någonstans. Självklart. Och jag tänker på det vi pratade om nyss, att just den fysiska närvaron är kanske viktigare än någonsin. Just för att samhället har blivit så pass digitaliserat. Det är väl en av anledningarna till att jag kan bidra med min hjälp. Att jag träffar väldigt mycket ungdomar och föräldrar till ungdomar. Det är väl så vi jobbar som ambassadörer. Vad brukar de säga då, de ungdomarna som tar kontakt med dig, Kristin? Det är väldigt nytt för mig, det här ambassadörskapet. Och jag är väldigt tacksam att få göra det här. Så hittills har jag inte pratat med ungdomar som har tagit kontakt med mig. Jag tror inte de vet att jag är ambassadören. Men det här är ju ett sätt att säga hej, prata med mig. Om du går runt varje dag med en tröja. Ja, jag har faktiskt en keps som jag har börjat ha lite på mig sådär, som är jättefin. Bra, synligheten. Ja, synligheten bra. Nina, vad är det för frågor som barn tar upp idag när de kontaktar er? Och det är allt möjligt. Det handlar jättemycket om våld i olika former. Våld som man utsätts för av jämnåriga, av föräldrar. Det kan handla om mycket att man mår dåligt men kanske inte riktigt vet varför. Det kan vara mycket frågor om missbruk, föräldrars missbruk. Skolan, mobbning, allt möjligt. Mm. Är det bara barn som söker sig till BRIS? Ja, vi har en telefon för föräldrar eller för vuxna som oroar sig eller har frågor kring barn. Som vi är öppen flera dagar i veckan. Vad ställer man för frågor där då? Det är många frågor kring hur man gör när man ska skilja sig från varandra. Hur barnen drabbas av det. Frågor kring barns utveckling, tonårssituationer, sådär. Oroliga föräldrar. Ja. Du nämnde att många hör av sig i tunga ärenden. Ja, vilken absolut. Åldersgrupp handlar om? Är det väldigt spritt eller ser ni någonting att det har hänt över åren där? Hur många som kontaktar er och vilka? Det vet jag faktiskt inte hur om det har skett en förändring åldersmässigt. Men de flesta som hör av sig till oss är ju från 12 och upp till 18. Många liksom 14, 16, 17-åringar. Kristin, du har också varit upp på BRIS och sett hur de jobbar där. Vad fick du för intryck av de människorna? Det är ju eldsjälar som jobbar där. Och de är verkligen värda all uppskattning. Och man blir ju, det är just den här grejen också med... Alltså när jag kommer dit så blir jag berörd till tårar varje gång. Och just att de är så lugna, trygga, kloka, pålästa. Och ibland så är det ju den enda trygghet de här barnen som ringer in har. Så det är verkligen ett tungt jobb och det känns som att de har en positiv inställning, att det liksom det är en väldigt bra stämning där på kontoret. Bra. Det här BRIS-boxen när ni går ut och möter folk, är det någonting ni kommer jobba med under en lång period så att ni hinner med hela Sverige? Ja, absolut. Det smygstartar nu på Pride Ung Park som det heter.
Och sen är det festival hela augusti som startar på tisdag, någonting sånt där. Men sen så hela hösten och nästa år, det, vi hoppas ju på att få många bokningar, många som vill ha oss på plats. Liksom. Fantastiskt arbete som ni gör. Tusen tack för att ni kom, både Nina och Kristin. Tack så mycket.